Hallå allihopa och välkomna till en liten kort vlogg. Idag ska jag busa med pappa igen i en vlogg. Så nu kör vi, just det var länge sedan. Sist, då kör vi. Ja, det är lost. Ja, då guys, då är jag ute här igen. Vid området, som ni har sett, så var det väldigt länge sedan. Så, nu går vi runt, för jag ska husa min pappa. Och det här blir nämligen den sista vloggen på länge, har jag tänkt. Och gör nu. Men ja. För det finns inte så mycket vloggen heller. Det var bara en hund. Ja, det var inte läskigt. Nej. Och det här är min puja. Ja. Förlåt om hunden förstör min vlogg lite. Ja. En pappa, vem är det som sitter här? Tjena Roger. Ah, hallå Pu. Det var en hund som skällde. Ja. Det är ibland som hundar försöker skrämma mig. Men det är inte läskigt med hundar. Nej, inte någon skäll. Ja, här är Pu. Hej. Ja, en liten vlogg. Utan skägg. Vad har vi om 2 veckor hemma? Om du slår Pu. Halloween. Jag tänker att vi ska pynta snart. Mm. Gud. Känns det bra på? Ja. Det är bra. Ja, men då får den här lilla korta vloggen med mig och... Nu har jag busat med dig. Igen! Nej, inte krikras. Jo. Nej. Så inte krikras. Ja, då tackar vi för oss. Ja, lite kort blev det. Och kommentera vad ni vill se med oss två. Gilla. Kommentera. Prenumerera. Och sätt på den här radioklockan. Och dela. Och gräslöp på er. Som har vissnat. Ja, tack för mig och tack från... Puh. Och glad höst.